Ett allmänhetens pris går till en webbplats som är full av liv, som varje dag uppdateras med nya inlägg om demokrati. En blogg som lyser av elevernas texter och är personlig och inbjudande. Vinnaren är... Demokreativ.se! Yes! Jag har problem med det här. Grattis igen! Yeah, I'm out in Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the narrow. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it. Folkets pris, lite speciellt såklart. Ja, hur känns det? Jag tror att det är du som har micken. Hur har ni gjort för att liksom samla röster? Oj, alltså jag vet inte, vi är inte så stor klass. Så jag tror ju att vi har haft väldigt många som har varit inne på vår blogg och gått in och röstat som vi inte känner, antar jag. Ni har ju fått fantastiska motiveringar i bland rösterna. Det är verkligen så att de skriver så fantastiskt kreativt och de är så närvarande. Och de verkligen, man kan riktigt se deras elevernas närvaro. Så, ni ska bara, vi ska nog försöka samla ihop en liten lista åt er så ni kan få liksom boost, ego-boost när ni kommer hem. Vi kan skicka den till, va? Hur kommer ni egentligen fira denna triumfens ögonblick? Oj, alltså vår klass sitter ju hemma och just nu är det antagligen väldigt lyckliga över att vi håller på att vinna så här. Alla vi är jättechockade över att vi faktiskt tar hem så nu 2 pris, det är helt sjukt. Men Grand Slam. Ja, stort grattis!